träffat Anders Timell. Varför är du här? Ja, det har jag frågat mig hela jävla morgonen, men nu är jag här och det ska bli jävligt kul. Jag ska slå mitt gamla rekord på 11.50 som jag åkte på år 2002. Och så är jag med Mix Megapol, ett skidteam som vi har satt ihop för radion. Där jag är den givna stjärnan förstås, fast jag är den sämsta av alla. Så att det är så ungefär som att jag ska bära fram mig till härifrån till Mora. Men de här andra åkarna, har de, är de lyssnare på Mix Megapol? Ja just det, de har fått vara med i en tävling och som heter Stötta Anders Timell på våran sajt. Och då fick de här, så jag har valt ut 4 stycken som ska hänga med mig runt här. De är lite blandade, jag gillar ju flyga så jag är en pilot med. Jag gillar sjukvård för jag jobbar ju på Kondriker så jag är en mentalvårdare med faktiskt. Och en snygg tjej som jobbar med fitness, vi har snygga brudar också. Och så Eleonora som är mattant. Vad är ert första intryck av honom? Ja, pepp! Nej, men lite halvtokig. Positivt? Positivt, ja, absolut. Ja. Absolut. Har du åkt Vasaloppet någon gång innan? Jag åkte upp ett spår förra året. Så är du förberedd? Ja, men det tycker jag. Jag skulle ha åkt ändå. Så att, ja. Ja, vad tycker du om det här jippot eller vad man kan säga? Jag tycker det är helt underbart. Så att nu är det så här, ja, vi ska ju ta oss i mål i alla fall. Vilken tid vi får, det får vi så 10 timmar vill Anders, så vi får väl ta det. 9.52 har vi sagt. Teamet ställer upp för dig. Både och, du ser, kan du dra upp här nu? Lägg av! Dra upp den där nu. Ja. Det här är inte okej. Det här ska jag inte behöva ta, jag behöver hjälp jag. Ävla lite, det behöver ha ett team till. Ser du dem som dina undersåtar? Mia ser jag som blivande fru och Elnor ska laga maten och Pontus och Moa också, Moa med det. Mål Anders Timell. Ja, bättre sent än aldrig, men det var jävla med nära att det inte blev, att det blev aldrig. De har ju varit helt fantastiska de här. Magnus, allihopa, hela gänget, då får vi presentera sig tycker jag. Eleonor. Magnus. Ja, Magnus. Lars Pettersson. Rickard Bimmer. Ja, ni kom i mål efter ungefär 12 timmar. Hur kändes det att hålla ihop så här? Ja, det var trevligt. Jag vet, fråga dem vad de tycker istället. Jag hade aldrig på riktigt klarat det utan deras hjälp. De var helt fantastiska. De åkte 8 runt mig och hjälpt till och servat mig och gett mig apelsinklyftor. De har till och med tuggat choklad innan och släckt den i munnen på mig. Så jag har varit deras, jag var som en jävla gökunge som bara krävt hela tiden och tagit. Och jag har fått. Hur tog du dig i mål? Jag tog mig i mål. Jag fattar det fortfarande inte. Jag är helt jävla färdig. Ni är inte kloka om ni gör det här. Ja, du ser lite kroken ut. Vart känns det mest? Jag vet inte, hela kroppen. Jag är helt slut. Jag är helt färdig. Jag trodde aldrig jag skulle gå i mål. Nu gjorde jag det. Kan du berätta om loppet i helhet? Ja, det gick bra ända fram till jag kom till Smågan eller Mångsbodarna. Men där låg vi på för hårt ju Magnus och jag. Och dog ifrån några. Sen gick det åt helvete. Så jag har gått in i väggen. Jag kan ju fråga Magnus hur det var. Det var helt, jag var helt färdig sen Översberg tror jag. Ja Magnus, vad kan du säga om Anders Timell och hans åkstil? Ja, alltså han har gjort ett fantastiskt bra jobb idag. Men som sagt, vi... Han hade lite för höga ambitioner i morse och sen så råkade vi hänga med några startled framför oss lite för länge. Kommer den här traditionen med ett Mix Megapol-lag fortsätta nästa år? Ja, är de så här bra då åker jag nästa år garanterat. Jag tror jag väljer samma igen om det går. Lätt. Nu går jag till barn och dricker jäger. Vi ses nästa år. Oh, tack. Hej då. Tack. Hej då. Tack. Hej då. Hej då.